Sarap. Mahal. Mahal. Ha? Sarap. Mukbang. Mukbang. Ang sarap. Sarap ng trabaho. No? Wala naman kasi makakain dyan. Hindi ang laking laman. Tapos na yata ang pinaluto natin. Meron? Yes, ubig dyan. Makakuha nga mamaya. Nakita nga. Yes, ubig dyan, girl, soccer. Oo. Duglong dihin ta, obijin. Bilang puro inom din tibara ni Drake yan, ni Maseta ako sa. Bidri kaya hilati din subimos di itaw. Christina Diri ka. Kasi na binti iter nuntik. Kung bila biya sa kain tayo kami. Maseta. Pagopen. Hindi pa yung sakso ha. Lyrics ba? Professor is very hard. Lang. Ganitong mukbang. Hindi naman marunong kumain. Kaya naman marunong kumain yan. Hindi ako marunong kumain. Ang dami mo mga tira-tira. Nagmukbang, hindi na marunong kumain ng mukbang. Kung alam ko pala may obidin, sarap lang makakain nun . Yun ang linis. Yun ang linis. Magmukbang na naman. Hindi marunong kumain. Tingnan mo. Iba pa to sa akin. Masarap. Walang kanin-kanin to.
Mukbang pa more. Ito ang tunay, mukbang na walang kanin. Dapat pala pinakita ang pagkain. Ang init. Ang init bet-betan. Aman na nga. De kommer att plugga om det fanns inte. Om det fanns inte bra. Men vad spelar för roll om de lämnar? Kasi na. Alltså det henne var på de skojar inte, bara på de det ser som de känner inte varandra när de jobbar så. Och jag vet inte, de har egen. Ja, en gång de går upp och tvättar kläder, Maria och Helge. Så då hade mig att skoja med honom med Heide. De jobbar precis på vår sida. Och Maria sa till mig också, men vi sätter ni skoja mycket med personal. Och så, åh. Bättre då vi jobbar som fan, vi måste göra någonting som det kan bli lättare för oss också. Som det kan bli skoj. Bara så inte. Ja, vi är människor, vi behöver också skoja och så. Ja. Ni skojar med. Och förra gången så jag också hörde Kristina skoja med någon annan. Men det är bara skoj, man behöver inte tolka på en annan sätt. Men jag sa att Jag sa du kan inte